Men känner du att det här är rätt? Att du kan stå där och säga tills döden skiljer oss åt? Du då, gjorde inte du det? Lovade till döden skiljer oss åt. Hur blev det med det? Kalle ska gifta om sig. Men vem då? Veronica. Nej, nu tror jag att han har fallat botten ur oss. Jag har ingen familj. Och när man ska gifta sig så är det väldigt fint om man har någon att gå fram med till altaret. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Stark som döden är kärleken. Det är en uppgift att i glädje och sorg älska varandra. Väldigt bra. Åh, vad fint. Sitt inte och skrik ut dina jävla problem, ursäkta. Jag vet hur mycket det här är värt. Fruktansvärt! Alltså, ensam kan bli lugnt! Nej. Jag är så jävla trött på det här! Älskar du henne? Älskade du mig? Det gjorde jag. Jag älskade faktiskt dig.